Du har skrivit dina memoarer. Ja. Inte bara bio. Ja, och det handlar inte bara om bio. Nej. Jag har gjort annat också. Jag har gjort annat också. Berätta, vad fick du att skriva dina memoarer? Det första idén var nästan Ingmar Bergman som sa till mig när jag träffade hon jag stötte på mig. Jag kände honom så länge. Jag tycker du ska skriva dina memoarer. Och det gjorde jag väl inte genast för det. Men det blev, så småningom la vi en grund och så var andra som tyckte det också. Att jag hade träffat mycket folk och för att svenska filmens historia och tvs historia inte minst under, sen 1963. Mm. Det är ganska lång tid. Ja. Och sen blev det så att jag dessutom har gjort två entv-program som ska gå på SVT i januari. Så jag fick på det sättet så kommer jag att göra, söka igenom alla arkiv, göra dokumentation, research. Ja, så blev det så. Mm. Det var roligt att göra. Ja. Det var roligt och överraskande för mig själv. Ja. Och jag läste att du har sett, beräknar du ungefär 10 000 filmer? Ja, många filmer. Det är det. Hinner du läsa någonting? Ja, jag läser ganska mycket. Mm. Men det är klart, jag läste mer än jag var lektör. Ja. Men då läste jag inte romanen flera år efter. Ja. Nej, men jag läser ett par böcker i veckan. Ja. Jag läser fort. Ja. Det är en nästan professionell vana. Ja. Ditt skrivande då, vad har det betytt för dig? Har du påverkat dig på något sätt? Jag har ju skrivit jämt. Mm. Jag har skrivit i Expressen mycket, Månadsjournalen i 20 år, varenda nummer och flera. Jag har skrivit nästan lika mycket som jag har gjort television. Men det här skrivandet har ju varit väldigt intressant. Därför att man kommer att följa sig själv och kommer ihåg saker och andra människor. Det överraskar sig själv också. Jag hade inte tänkt att det skulle vara så här. Jag hade tänkt mindre personligt än vad det här blir. Men det styr sig själv och det är intressant. Mm. Det är som en överraskning för en själv. Mm. Förhoppningsvis kanske någon annan. Ja. När på dygnet skriver du helst? Jag skriver... Henrik Berggren har vi. Ja, jag skriver månader, men jag skriver nog bäst på efter. När jag sover middag efter det så skriver jag bäst. Ofta vaknar jag mitt i natten på någonting och rusar upp och skriver innan jag glömmer bort det. Ja. Så det är oregelbundet. Men vissa perioder går det mer eller mindre bra. Och det är alltid bra med deadline, för annars blir det ingenting. Mm. Det vet jag som journalist. Ja. Ja. Och vi brukar fråga om de bästa boktipsen, men när det gäller dig så tänker jag fråga de bästa böckerna som har blivit film. De bästa böckerna som har blivit film? Ja, Det nakna och det döda blev till exempel. Mm. Senast... hette den här filmen med maffian i Neapel. Ja, just det. Godmorgon. Godmorgon. Mm. Väldigt, väldigt bra. För att ta ett par stycken. Ja, just det. Sen Utvandrarna, naturligtvis Invandrarna. Ja. Svenska Wilhelm Moberg. Ja, just det. Och Jan Troell. Också Här har du ditt liv. Fantastisk film. Men det gör sen. Jag läste var en bok om litteratur och film att då, 20-30 år sedan, så var det 60% av alla filmer bygger på böcker. Om det är bra eller dåligt en annan sak, men därför där har man en berättelse i den. Sen blir det använt att de som först ser en bok och sen ser en film besvikna. Därför att filmen är så, det är så mycket utrensat. Det är mycket rikare i boken. Det är det ju alltid. Så därför ska man helst inte se det. Men det finns små böcker, som Chirurgien till exempel, kan bli en väldigt bra film. Det är inte, men när det är stora berättelser så blir det svårare. Och sista frågan, vad gör du när du inte ser film och när du inte skriver? Jag har på konst väldigt mycket. Mm. Det är mitt andra stora intresse som en bit handlar om här också. Mm. Jag har en periodvis betydligt lika mycket som film för mig. Mm. Så det är bra för en själv i alla fall att ha olika intressen. För att bara syssla med film skulle jag tro att det Det har inte varit min sak att göra. Möjligt att bli lite bättre människa när jag inte åker med det. Det har varit roligt så här. Ja. Tack så mycket för det. Jag ska tacka.